Tider. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av skräckpodden Vargtimmen. Med mig Thomas Och med mig Lars. Idag ska vi försöka sammanfatta året 2018. Vårt skräckår. Mm. Vi gör detta i någon sorts 64-bitars eh, mappning av ljudet. Mm. Ny mikrofon. Yes. Ditt initiativ. Ja. Mycket bra. Och lyssnarnas vägnar så tackar jag för bättre ljud. Ja men så är det. Ju. Jag hade aldrig kommit på idén själv eftersom jag är av naturen snål och sparsam. Mm. Mm. Hur ska vi gå tillväga nu då när vi ska sammanfatta det här året? Vi kommer utse årets det ena och årets det andra. Ganska oseremoniellt och mm. ganska kortfattat, ganska snabbt. Vi har bortåt 40 poster att bocka av. Mm. Och för att inte det här ska bli årets podcast burnout så kommer vi vara det här kort. Mm. Mm. Och vi kan ju återkomma till vissa titlar i mer temaenliga avsnitt framöver också tänker vi. Jag tror att framförallt du har någon typ av helhetsspaning på gång här som vi måste göra ett rejält avsnitt av under 2019. Mm. Det kan bli ett av våra första där kanske nästa år. Absolut. Mm. Men ska vi göra så att vi börjar med några minnesvärda monster. Från något som gått? Mm. Absolut. Då utser vi genast årets Hype-monsterfilm. Vilken monsterfilm är det? A Quiet Place. Mm. Tycker du att den lever upp till hypen? Nej, det gör det absolut inte. Nej? Jag såg den trots allt med ganska låga förväntningar för mm. att jag hade hört vad du tyckte om filmen. Mm. Och tänkte att nej, men så dålig kan det väl ändå inte vara. Dåligt sa jag Nej, det sa du inte. Men du tog ner hypen. Tre ja. eh... av fem. Ja, men, exakt. Och jag landade precis där också. Mm. Exakt tre av fem. Mm. Vi pratade om eh, Cargo tidigare. Ja. Finns det någon jämförelse där man kan göra? Ja, alltså den här australiensiska eh, dystopiska vildmarksskräckelsen. De är ju lite lika varandra i det att det är före detta The Office-stjärnor. Ja, Tim till och ja, före detta The Office-Tim. Ja. Som har eh, spelat huvudroll och eventuellt gjort lite mer. Mm. Och i båda filmerna så handlar det om att eh, rädda sitt barn till varje pris. Mm. Fastän världen är åt helvete. Frugan spelar en mer underordnad roll mm. i det här projektet. Och en eh, trevlig och varm kille med komisk timing ställs inför sitt livs mörkaste utmaning. Mm. Mm. En annan likhet som jag vill lyfta upp är ju att vi pratade om Cargo i termer av en tvärsnittsfilm. Mm. Alltså en modern skräckfilm. Och jag tycker nog att A Quiet Place är ännu mer en sån film. Ja. Han John Krasinski som har gjort den här filmen var tydligen inte skräckfilmsintresserad. Nej. Från början sa han bara, nu ska jag göra skräckfilm. Och då började han titta på massa skräckfilm och ta in. Okay. Och jag tycker det känns. Det är en sån här tekniskt korrekt film. Mm. Bra skådespeleri. Ganska väl skriven. Mm. Allting är väl utfört. Men det är inte så intressant. Nej. Sigge Eklund som brukar ha ganska god filmsmak tyckte att det här var en av de bästa filmerna han sett i sitt liv. Det tycker jag är omöjligt att relatera till. Mm. Jag förstår inte det överhuvudtaget. Men detta är då alltså årets hype. Då blir det den här typen av vida spann i åsikterna. Mm, precis. Årets vandringssägen. Det är ju Momo. Ja. Usch. Ja. Det är min enda kommentar. Ja, jag har inte så mycket att tillägga. Nej. Syftar du på bilden av Momo helt enkelt? Jag syftar till min egen upplevelse. När en kollega berättade för mig vad hennes tioåriga döttrar pratade om på sin skolgård. Mm. Jag och, och jag sen googlade och såg den här vidriga bilden. Och man, jag hajar fortfarande till varje gång jag ser den. Mm. Och blir lite besviken. Men vill man höra mer om Momo så pratar vi med Jack Werner. Mm. Om den här vandringssägnen. Mm. Där har han mycket intressant input. Verkligen. Och Du som inte känner till den här Momo det är alltså någon typ av ont kvinnligt monster i sociala medier. Mm. Som lurar barn att begå självdestruktiva handlingar. Ja. Fruktansvärt mörkt. Mm, det det. Mm, Vidrigt. Vidare. Årets High Concept. Mm. Och Den här eh, utnämningen den, den ska man egentligen se i eh, skrift här. Det är uselt det du har gjort. <laughs> high Concept ja. <laughs> du gick på The Meg med din sambo. Mm. Mm. Och fick se en High Concept-film. Kanske till och med lite så här modern typ av High Concept. Där man har liksom försökt bredda den här. Liksom, ultimata västerländska marknaden till. Kina också. Mm. Väldigt mycket kinesiska pengar i Hollywood tiden. Och man försöker liksom göra en high concept-film då med... Alltså liksom fånga upp båda de här publikerna helt enkelt. Mm. Alltså finns det något Kina i berättelsen i övrigt? Eh, de håller väl till i Asien och sen är det liksom några riktigt stora kinesiska skådespelare med. Mm, Okej. Okay. är lite kinesiskt tal och sådär. Yeah. Jag tror till och med att världens bäst betalda skådis är hon som är med som heter Bing Bing Li. Mm. Eh, men det här är ju... För får jag gissa? Mm. Hon är obegripligt vacker. Ja, det... Inte din smart. Nej. <laughs> Jason okay. yes, Statham däremot är med också. Aha. Han är obeskrivligt vacker. <laughs> eh, och och det, det, det finns en ganska bra idé i den här filmen och det är att en forskare har kommit fram till att botten på Marianagraven mm. är liksom stoff som man kan ta sig igenom. Mm. Den idén köper jag. Men det gör man naturligtvis. Och därifrån kommer de Megalodon-haj Och där slutar Bara så intressant. Megalodon betyder jättetand på latin va? Det är möjligt. Men ja. du kanske inte... Ja det är den här hajen som är en tre gånger så stor vit haj, typ. Ja, det. Som har funnits mm. på riktigt så att säga. Bad news. Men jag vill bara lyfta några så här fundamentala missar man gör i ja, samband med gärna den Gärna för mig. Mm. Det är, för det är en skitfilm. Ja, men alltså det finns det, det du kan få om du ligger febrig och bakig så du nu har lyckats med det. Mm. Och vill se någonting rättsmält och underhållande så kan det finnas vissa sådana saker här i. Mm. Men du lyckas inte etablera några känslor för några som helst karaktärer. Mm. Och som min sambo sa så är det mindre troligt att romans ska uppstå mellan Bing Bing Lees och statums karaktärer än att det finns en haj. Mm. Du köper liksom <laughs> inte det. Och sen som du gör en skräckfilm som ska utspela sig på djupt vatten ja. så är det ganska lätt att relatera till den här svindelkänslan som man kan känna. Mm. Alltså som finns i Hajen och i alla filmer som utspelas i vatten. Det har man missat helt. Mm. Mm. Och sen så tyckte jag det var intressant, någonting som vi kanske återkommer till, det här hur man skapar ett monster. Ett monster måste ha eh, varit intressant. Du mm. måste kunna kanske ge någon egenskap eller svaghet till och med. Sådär. Mm. Mm. Alltså, som man gör i Hajen som man såklart måste jämföra med här. Mm. Här finns det inget sånt Nej. och då tänker du så här, ja, men det är åtminstone en haj så du kan ju tillskriva den hajens egenskaper. Alltså mm. en haj. Nej, det kan du inte heller riktigt göra för det här är någonting annat. Ja, så man missar mycket sådana här saker som gör, som hade kunnat göra den här filmen lite mer intressant. Det går på högvarv. Och är jätteplatt. Ja. Årets haj-koncept. The Meg. Ja, vi går vidare till litteraturens värld. Årets kulturella appropriering. Svårt ord för en smålänning att säga. Stephen Kings The Outsider och monstret El Cucco. Mm -hmm. Eller Man with the Sack. Eller Pumpkinhead. Du har sett Pumpkinhead-filmerna? Ja, absolut. Finns det någon typ av förvandlingspoäng med det monstret? Att den kan anta andra i Salters form? Mm, inte som jag minns det. Nej, så är det i den här berättelsen av Stephen King då. Ja. Som börjar som en deckare ganska bra setup för en deckare. Eh, och eh, det är en mycket omtyckt basebolltränare som blir eh, gripen och åtalad för ett eh, sadistiskt sexualmord på mm. en liten pojke. Saken är bara att han kan bevisa att han inte var på eh, brottsplatsen även om hans DNA finns över hela den här pojkens kropp. Mm. Så det blir någon sorts eh, Ja, en, en omöjlig gåta som man som läsare tycker är, är ganska man ganska angelägen om att få se hur det går. Mm. Eh, Men jag vill att du ska förklara lite vad du menar med kulturell appropriering i det här. Ja, här. Okay, okay. Mm. Ja, nej, för det här, eh, här utspelar sig inte i Maine, vilket är brukligt för sneaking Utan mm. det eh, är snarare förlagt eh, till sydvästra USA. Alltså Texas, Arizona. Mm. De trakterna. Och den här El Cucco, det är alltså en sorts mexikanskt mytologiskt monster. Någon sorts eh, John Blund-figur som kan förvandla sig till ja, ungefär som T1000. Mm. Kan bli andra. Ja. Det. Och nu har jag sagt för mycket men, men grejen med att den här basebolltränaren då kan bevisa att han har varit eh, någon annanstans än på brottsplatsen. Det hänger ihop med att skurken här kanske egentligen är ett monster som kan förvandla sig till. Mm. Vad som helst. Jag tolkar det som lite att du menar att Stephen King är ute på lite tunn is. Eh, ja, alltså, inte tunn is. Man, man, man kan ju gärna plocka upp andra kulturers liksom, skräckfigurer. Mm. Det är helt okej. Okay. Det här kulturell appropriering det är väl egentligen ett, ett negativt laddat ja, det var det jag begrepp. Tänkte. Mm. Eh, ungefär, om vi säger att man skulle göra en, en skräckfilm om samiska gudar. Mm. Så skulle man vara inne och tassa på det. Mm. Och kanske få ovett för det. Precis. Mm. Stephen King har ju tappat stinget. Det är ställt bortom allt tvivel. Mm. Jag segar mig igenom den här 500 sidor långa romanen. Men den är ju alltså inte bra. Nej. Större delen av tiden. Börjar som en, en helt ordinär Michael Connelly-deckare. Slutar som det typ. Ja det låter ju hur bra som helst. Jag ja, jag <laughs> men jä jä Jävligt dåligt. I okay, jämförelse med ja. hans eh, fornstora dagar. Mm. The Outsider. Läst den inte. Ja, fick mm. ni Vi går raskt vidare till årets besvikelse. Ja, det här hade ju kanske vara den här King-romanen. Ja, precis. Men till saken hör att jag hade inte några som helst förväntningar på Nej, när och, och när vi säger besvikelse så har det naturligtvis att göra med hur upplevelsen står i relation till förväntningarna. Ja, och du har alltså högre förväntningar på en The Predator remake än på en ny Stephen King-bok? Ehm, ja, mm. det kan man då säga. Det säger någonting om tillstånd. Ja. ja, kanske mitt tillstånd också. Men... Nej, men det, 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 jag vet inte varför. Man har ju att man luras in i att tro att någonting ska bli bra mm. 2018. Men den är skriven av Shane Black. Som gjorde en ganska lyckad actionkomedi i The Nice Guys bland annat. Han var mm. även med i originalfilmen. Och någonstans där så tänkte jag väl att det här, han är väl en av de som skulle kunna fatta vad som gjorde förra filmen bra och modernisera. Mm. Men är vad uselt det blir. Mm. De här militärsnubbarna som är med i originalet. Mm. Det är ju nästan lite kitsch redan då. Mm. Och att göra det igen nu. Det är så fruktansvärt Dåligt ointressant tycker jag, och de här karaktärerna. Mm. Den här liksom outsider-gruppen som ska samlas med sina så här, specifika egenheter. Mm. En med Tourette. och... Ja, det är så dåligt. Alltså, det är en typ av så här, manliga militärer som bara inte kan existera. Ja. Och gör man det så vill man att de ska dö så fort som möjligt. Ja, det gör ju vissa av dem. Mm. Och det är skönt. Mm. Jag tittade inte klart på den här. Jag, jag, jag började efter att du hade sagt att den var horribel. Mm. Och jag kan bara instämma. Den känns ju väldigt studiojord också. Mm. Det är väldigt tråkigt. Mm. Den första Predator-filmen har ju det charmiga att den till stor inspelad on location. Mm. Fuktigt och varmt och grönt och lummigt. Precis, och jag vill koppla tillbaka till det här med hur man skapar ett intressant monster. För det tänkte man att här har man ett intressant monster. Mm. Du har ju rovdjuret, vi känner ju rovdjuret, det är ett superintressant monster. Mm. Men de lyfter ju in alla CGI-jätte, Någon sån här ultra-predator. Mm. Som har helt andra egenskaper egentligen. Mm. Vilket gör att de tappar till och med det som man nästan inte kunde förstöra. Mm. Och så finns det en humor blandat i allvaret och våldet. Så det var väl min bror som sa att man får känslan av att filmen, vet inte vad den vill vara. Nej, nej. det är liksom inte den där charmiga, så här charmiga, självmedvetna humorn ens det här. Utan det är bara, det är bara blaj. Mm. Så det gör att det, liksom, det lyckas inte lyckas fångas upp någonstans. Just det. Så det, det blir årets besvikelse. Mm. Skitfilm. Mm. Jag bollar tillbaka någonting betydligt roligare och det är ingenting som är släppt i år. Utan nu talar vi om årets arkeologiska fynd. De som följer oss på Instagram, de är redan bekanta med den här titeln. Det rör sig om författaren Bruce Kings skräckroman Demon Shield från 1985. Mm. Som är en fullständigt okänd liten guldklimp som jag rekommenderar alla som brukar hänga i antikvariat. Jag grävde ju fram den här en av de första varma vårdagarna. Längst ner i en kasse som stod på gatan utanför mitt lokala antikvariat på Gibraltargatan. Hade aldrig tidigare hört talas om namnet eller titeln men det visade sig vara någon sorts Clive demonskräck med erotiska övertoner. Varför köpte du den? Jag köpte den för att jag såg att det var en skräckroman och den var 80 snygg och kostade fem spänn. Och sen så finns det ett förord i den här romanen där författaren vänder sig till Stephen King. Och skriver typ. Nu är det åtta år sedan du skrämde vettet ur mig med Salems lott. Och det är dags för mig att ge igen. Mm. Såhär, you got another thing coming boy. Och så är det undertecknat BK. Stephen King brukar undersöka sina förord SK. Just det. Men så är ja, någon sorts Clive Barker-pastisch. Jag misstänker alltså Stephen King själv. Det, det skulle kunna vara Stephen King själv. Som 1985 försöker skriva som Clive Barker. Mm -hmm. Det hade varit superrimligt. Eh, det hade varit avslöjat i så fall vid det här laget. Men ja. Svinbra scenen med någon typ av eh, magiker, eh, arkeolog, eh, hejsan. Saison, mm. som sitter hemma en mörk och stormig kväll. Och så knackar jag på dörren och så är det en skitsnygg tonårstjej som vill låna hans telefon. Hon oh, ja. det här måste vi läsa. Så äta. släpper han in henne och eh, sen börjar hon förföra honom. Och eh, han kan inte riktigt eh, stå emot detta. Och just som han ska för fullborda mm. föreningen. Så eh, visar hon sitt eh, sanna jag. Han, han ser någon klo eller något. Så. Och sen förvandlas hon till en bevingad demon. Men nu, läste du den på engelska då? Det finns inte översatt? Nej, absolut inte. Nej. Jag tror att den är släppt direkt till pocket på något New York-förlag 1985. Därför är det... Ovanlig. O Vet vi en kroppsdel som kallas för Forbidden Delicacy? I första jag, kapitlet. Jag väljer att inte svara på det. Nej, bra. Det var rätt svar. Mm. Det var alltså årets arkeologiska fynd, lite därför. Ja. Inte bara därför. Just. Årets svenska Oscar-hopp. Du är det mer snusk. Mm. Gräns. Vad är det för typ av monster? Troll är det ju. Mm. Just det. Vad är det för typ av betyg? Ja men det här är väl för mig ändå en tre av fem. Ja. Jag... Man hade ju förväntat sig någonting mycket mer. Nu ska man inte sitta och vara ogin mot svenska filmskapare. Nej och för exakt hur ska man se det För vad det är i egenskapen av svensk film. Så är den ju baserad på en fantastisk novell för det första. Och mm. de har ju genomfört det ganska bra. Mm. Man har ju varit tvungen att göra vissa tillägg. Mm. För att blöda ut historien. Och då finns väl ett huvudsakligt sidospår som jag inte riktigt gillar. Mm. Alltså brottsspåret så att säga. Mm. Men som tillägg till det sidospåret så finns det ju en idé om det här bortbytingen. Mm. Som går tillbaka på trollmyten tidigare. Men som jag inte minns från novellen. Nej, är, nej, nej, inte jag heller. Jag, nej. jag minns knappt novellen. Men det var ju riktigt lyckat i filmen. Ja, men du gillar inte den här pedo... Och... Ja, ja. Nej, inte sättet som det är. För mig är det lite för... Alltså, det blir lite för, inte för enkelt ska jag inte säga, men det blir mm. för, för snävt då. Okej. Okay. Att det leder. Vi ska ju vara så spoilerfria som möjligt här såklart. Ja, men ja. men ja, jag tycker det blir lite, jag, jag tycker inte det är till för. Nej. Eh, sen så tänkte jag på, för, för mig själv att det är inte bara känslan av hur bra filmen egentligen var som växte med tiden. Nej. Utan det var även en ganska spektakulär trollpenis som ja. växte fram med tiden. Mm. Den... Det vara modigt. Att man... Nu är det så. ta det. Ja. ja. För jag menar... En feminin penis är det ju. Det är det ju. Mm. Har man en film som är lite mindre allvarlig och kanske pretentiös till och med. Så är det nog lätt att det blir lite löjeväckande. Mm. Alltså tillåter du det att vara lite skämtsamt så blir det nog roligt. Här vågar man gå all in i pretention. Mm. Och då kan en eh, feminin trollpenis få mm. växa fram. Mm. Du får låta som att det här var filmens höjdpunkt. Det var ju filmens blickfång i alla fall. Nej men vad säger du då? Nej men den är väl härlig. Jag hade tänkt att det skulle vara läskigare. Mm. Det här är ju mer någon sorts sci-fi fantasy mm. i svensk diskbanks samtid mm. Det här skulle jag om mer ifall det var otäckt. Men det blir svårt eftersom eh, huvudpersonen är ju monstren här. Mm, precis, vilket också är lite intressant. Alltså jag skulle verkligen rekommendera den här filmen mm. till, till exempel min sambo. Eller? Mm, absolut, alltså, ja, här... tre, tre och en halv av fem. Ja, vi hörde. Ja, men alltså, den är, Om man jämför den här med, med um, A Quiet Place så är den här mycket intressantare. Verkligen. Den har ju faktiskt the upper hand i alla avseenden. Sen satt jag och med mig på den här karaktären Vore. Alltså den manliga, typ manliga trollet. För att han, han var så lite sliskig. Förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår precis. Ja, jag menar att det skulle vara svårt. Men det är det, det, det som att den relationen uppstår, eller intresse uppstår, känns som att det baseras på mycket basalare liksom, instinkter som lukt och sånt. Ja. För att ja. liksom, skulle man Beter sig sådär mot varandra så kanske man skulle skulle fatta tycke för varandra. Men nej. om man luktar så gott. Men jag tror vi blandade ihop korten lite här med vems penis som är feminin och inte och så vidare. Ja, nej men det har ja. jag helt klart för mig. Ja. Men jag menar det man ser när man börjar se filmen. Ja, Tänker så. Mm. man att En kvinna och en är man. Mm. Det är nästan precis värtom, kan man säga. Mm. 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 Just det. Inga som helst konstigheter. Och att det är årets svenska Oscarshopp är väl helt enkelt för att det är det. Ja, men det är det ju. Mm. Ja, den är ju. Den här har ju varit på topplistan. Jag läste DN häromdagen och då är det filmkritiker som har satt den här på. Ja, längst upp på listan. Mm. Bäst. Ja, men sen så, så var det väl iVD som lade ut någon länk till en recension på Facebook. Där var någon i typ The New Yorker eller liknande. Ja. Som skrev att jag såg den här filmen lite av en slump och den It sort of changed my life. Oj. Det sådär, att den, alltså som film så känns den ganska viktig om man får vara så pretentiös mm. som man säger det. Men jag förstår vad du menar. Att den, som du var inne på lite grann, att den är mer intressant än The Quiet Place. Mm. Det är en film som kanske kan ge mer än att vara en upplevelse i stunden. Ja, och Jag... sen ligger den också väldigt bra i tiden här med, med olika identitetspolitiska utspel och liksom vem definierar vem som vad och så vidare. Och mm. Mm. Exakt. Mm. Vi går vidare till årets kostymdrama. Det måste vi göra. Det här är en tv-serie som heter The Terror. Mm. Som Jack Werner har spoilat sönder i avsnittet vi hade med honom. Mm. Han berättar om boken som den baseras på. Mm. Eh, och det handlar om en brittisk expedition som 1848 ska hitta sydvästpassagen eller nåt sånt där tror jag det är. Mm. Det är inte nordostpassagen. Eh, och det är alltså baserat på en sann historia. Så, liksom... det är inte nordostpassagen. Jag tror inte det är det nämligen. Och inte nordväst. Nordväst kan det vara. Nej, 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 nej. Nej, nej. Ja, det var ju idiotiskt tänkt såklart. Nordväst måste det ha varit. Mm. Ja, men jag... men det är en jävla omväg över Över ja, Så ja. sant, så sant. Man eh, ska hitta en passage på Nordpolen. Mm. Säger vi då. Och så har man liksom slängt in lite fiktiva inslag i det här. För som vi ändå genom fakta vet har hänt så att säga. Mm. Varför är det årets kostymdrama? Jag vet inte vad som definierar ett kostymdrama egentligen. Jag tänker det här lite högfärdiga brittiska och så liksom just fokusen på dåtidens detaljer och sånt där. Mm. I kläder och båtar och så vidare. Ja. Det kommer tydligen en säsong två för den som är nyfiken. Jag gjorde ju en eh, lyssnarundersökning på Facebook och frågade vilken tv-serie man måste se i år. Yes. Och då var det ju jämnt skägg mellan The Terror och en annan som återkommer till. Mm. Eh, men årets kostymdrama. Eh, Sevärt, trevligt och eh, det är framförallt en doktor som heter Mr Good sir, mm. Som är extremt snäll, som man vill ha att göra med så mycket man kan i livet. Mm. Bara därför kan man se det. Men monster finns där. Det finns ett monster också, ja precis. Vad är det för monster? Ja, men det är typ en demonisk isbjörn. Mm. Som inuiterna, de som bor på ön, blidkar genom liksom diverse ritualer och så vidare. Som till, ja. mm. Sen blir det kanske inte så mycket monster monster-serie av det hela. Mm. Det finns så mycket andra problem på Nordpolen när man blir fastfrusen i isen. Klart, klart. Vi måste stå i här lite grann. Vi räknade tidigare ut att vi har bara max fyra minuter per titel. Ja, då är det verkligen max. Mm. Det här får vi också skylla på. Eller? Det är ett lyxigt avsnitt. Det har varit ett men... bra skräckår. Ja men vi hade lite extra långt sommarlov också. Ja. Det gjorde att man kunde komma i sig lite kände jag. Ja. Mm. Men så det är väl härligt. Mm. Du gjorde en, ett tillägg här i sista stund äh, igår. Årets filosof. The house that Jack built. Mm -hmm. Den har jag inte sett. Nu får du berätta. Det här är alltså en Lars von Trier-film. Eh, som handlar om en seriemördare. Mm. Och det är Matt Dylan som spelar den här seriemördaren. Vi ser också Bruno Gans i en roll. Det är han som spelar den manliga huvudrollen i Nosferatu från 1979. Mm. Nu är han gammal. Mm. Och inramningen är typ att en seriemördare på resan till dödsriket diskuterar med sin så här, ledsagare. Mm. En dante Ja, det kan man nog säga. Mm. Och då säger den här ledsagaren då, eller döden är det väl typ mm. Mm. Att ja, det är många på den här resan som brukar vilja erkänna vad de har gjort i livet och så där. Mm. Och det kommer du säkert också göra, men tro inte att det är något jag inte har hört tidigare. Mm. Och så får man väl se det han berättar då. Och Jag kan ju säga att det slutar med att den här eh, döden ändå lyckas bli lite förvånad. Mm. Och att det eh, är årets filosof har väl att göra med att jag tänker mig en film som kommer inifrån en person. För mig är det här motsatsen till A Quiet Place. Jag förstår. Det är en sån här teknisk film som man bara blandar vissa redskap och, och styr befintliga saker. Medan som så ofta annars med Lars von Trier så Låter han det komma inifrån. Mm. Det här är någonting han ältar. Mm. Och det han ältar här är väl egentligen vad som egentligen är konst och såna här saker. Mm. Mm. Och den här seriemördaren gör en poäng av att liksom syftet med människans liv kommer först efter döden och hur fin förruttnelsen är. Och så där Och gör en ganska kul liknelse med tre olika sätt druvor förruttnas på mm. för att skapa de finaste vinerna. och sådär. Mm. Det här var väl kul och sevärt. Mm. Kul är inte riktigt ett ord men det var intressant och så sevärt. Överträffar han sig själv? Nej, jag tycker inte han gör det. Nej. Det här, det här blir, om du tänker dig att det är kul att läsa hanteringen av odöda för att det är John Avid take mm. on zombies. Mm. Så är det här Lars von Triers take on en seriemördare. Mm. Du, du vet ju allt om seriemördare kan man nästan säga. Och här blir det lite annorlunda men ändå ungefär samma. Och jag tror Trier själv har sagt att han vill göra en film som visar att ren onska är hjärtlös. Mm. Så de filosofiska poängerna kanske inte så högtravande Ser Sevärd. Det tror jag är bestämt. Mm. Men vem är det som är vårt filosof här? Är det von Trier, eller huvudpersonen eller döden eller? Det tänker jag mig väl är Lars von Trier. Gott så. kör vi. Då går vi från minnesvärda monster under året 2018. Och blickar både ut i rymden och in i människan med ett par mer eller mindre övertygande science fiction berättelser. Mm. Den första här, årets trasiga DNA-stege. Det är ingen mindre än Annihilation med både Tuva Novotny och Natalie Portman. Det här kan ju på pappret se eh, bra ut. Mm. Hur bra är det? Det är ganska så bra. Mm. Den var väl ganska efterlängtad av många som hade läst boken. Mm. Och De blev nog ganska besvikna. Mm. Det är en ganska populär boktrilogi kanske. Jag okay. har inte riktigt koll. Ja. Den här gick rätt upp på Netflix. Mm. Så det är ingen sån biostorfilm faktiskt. Nej. Men det handlar om ett gäng kvinnor som ska ta sig in i någon form av utomjordiskt skimmer. Som omsluter en del av en skog och en strand och framförallt en fyr. som är epicenter för det här konstiga skeendet. Mm. Och där inne så förstörs de här DNA-stegarna som du var inne på. Eh, vilket leder till eh, dels att det är väldigt vackert bitvis men det blir också väldigt fasansfullt ibland. Mm. Bland annat en björn zombie figur som har haft ihjäl en kvinna och tagit över hennes röst. Så istället för att björnen ryter så skriker den hjälp med hennes röst. Mm. Det skapar väl den kanske mest minnesvärda scenen på den här filmen. Mm. Äh, men nu ja, Den ser vi här. Mm. Bättre än årets svek. Mm. The Cloverfield Paradox. Det var en skitfilm av Guds nåde mm. som också gick direkt upp på Netflix. Den gick exklusivt upp på Netflix på ett konstigt sätt. Mm. Ja, men det är helt... helt oannonserat. Ja just det. det var en där. Ja, men JJ Abrams har ju tagit marknadsföringskokain typ. Ja. Och jag vet inte riktigt vad det är han... Vi har ju varit inne på det tidigare. Mm. Och det var ju någon form av experiment som han sysslade med också. Att... Mm. Jag vet inte, det kanske har att göra med att man inte låter sig luras. Ska låta sig luras av trailers och sånt där. Så att om jag inte ens går ut med en trailer så hinner man inte kritisera filmen för trailern. Så då kommer alla att titta på den. För att det är det sättet att ta del av filmen överhuvudtaget. Mm. Så då bara slänga upp den. Mm. Och sen har det blivit en del av Cloverfield-universumet såklart. Det förstår ni. Mm. Men att eh, det känns ju som en efterhandskonstruktion. Mm. Det här manuset har funnits. Han bara, men det tar jag. Vilket kanske är vanligare än vad man vill eh, tänka sig. Mm. Alltså uppföljare i alla tider har nog eh, från gång till annan präglats av det sättet att skapa på. Att man tar någonting som var mm. ledigt. Absolut. Vad hände med den här Overlord som också kom i år? Som skulle varit en Cloverfield-del men som inte blev det. Nej, och det är väl också ett annat sätt att marknadsföra en film då. Mm. För nu Va? tittar man på den och tänker att den är det i alla fall. Eller hur kan den vara det? Just det. Ja, men nej, jag, det enda jag vet är att Mats Strandberg tycker att den var underhållande. Och mm. han blev lite förvånad över att den var så underhållande som den var. Mm. Han var förvånad att den fanns och att den var så som den var. Mm. Jag vet inget mer. Ska vi hoppa direkt från årets svek och overlord till Mats Kjernberg? Ja. Rent konkret. Mm. Årets young adult. Mm. Hans senaste roman, Slutet. Eller som vi kallar den ibland i varje timmen Slutet. Jaha. Nå, nej? Ja. Nej. Ja. Du har kallat den för det. Ja. Eh, detta är ju då en berättelse som handlar om att jorden är på väg att gå under. Mm. Det finns inga räddningssykter. Alla vet om att de har en månad kvar att leva på. Sen är det över. Frågan som eh, våra huvudpersoner sig inför är ju då vad, vad ska vi göra med våra liv? Och det där är ju en, ett härligt sätt att skriva en bok tycker jag. Det är de här vissa berättelser tycker jag som bygger på en ganska enkel idé. Mm. Och sen vet vi ju att Mats Strandberg är så himla skicklig på att skildra människor på ett komplext men ändå varmt sätt. Mm. Så det känns ju som att det här är en bok som funkar. Ja, ja men det, det tycker jag verkligen. Eh, den har ju det här lite härliga upplägget att eh, å ena sidan så följer vi en, eh, en karaktär här och nu, alltså helt rakt upp och ner vad, vad som händer och så vidare. Och, och lite grann då och då, varannat kapitel eller sådär, så har vi snarare någon sorts eh, loggbok så här, eh, som har skickats ut i rymden eller vad det är. Alltså folk får skriva om sina liv sista tiden. Och så ingår det i någon sorts eh, så här, eh, jordens samlare kulturkampanj som heter Tellas mm. Tellus, Tellas mm, Så det är en sorts loggar då, det, det blir lite annat så här första persons perspektiv och lite, kanske lite mer filosofiskt, lite mer utproducerande, lite mer personligt. Mm. Och då, där följer vi då lite olika personers eh, syn på denna undergång. Bra eh, disposition för en tjock roman. Mm, och det är väl sprunget ur hans eh, nästan fobiska förhållande till det här med klimathotet. Det är mer Utlån. jag vet, men det låter ju jätterimligt. Ja, jag tror att han är ganska aktiv i att det måste påvisas att jorden är lite i en kris. Mm. Ja, men det är väl ganska belagt. Mm. Det som kan eh, göra mig lite avvogt inställd här, det är ju att det här är någon sorts ungdomsbok till syvende och sist, det kommer man inte ifrån. Nej. Och jag har ännu inte läst en enda sådan förutom Peter Pools Janne min vän, som verkligen blir en, en fem av femma. Alltså det kommer inte riktigt vidare från helt okej okay. och, och det upplever jag i fallet även med Sara Bergmark Elfgrens Norra Latin och till exempel deras cirkeln mm. det, det står lite grann här och trampar i samma eh, ungdomsgårdskontext. För, ja, för att mm. inte locka dig tillräckligt mycket för att du är för vuxen? Tror, tror att... jag, jag som vuxen har svårt att mm. bli knockad av det, ja, det tänkte. Alltså det finns ju romaner om ungdomar som, som är fantastiskt starka även när man är över 30. Till exempel Donald Tartts Den hemliga historien. Mm. Mm. Det. Det. Ja, ja, men det är fair enough. Den Nej. är ju ingen ungdomsroman överhuvudtaget. Men det är ju då den här. Den här skulle jag ha läst när jag var 14. Fan vilken lyx om den fanns då. Mm. Det var varit underbart. Så är det. Ja. Årets science fiction-film blir den här Upgrade som vi nämnde lite i korthet i Australien-programmet. Den blir årets science fiction-film för att den är bäst av alla science fiction-filmer som har gjorts i år. Mm, det, är rimligt. det är mycket rimligt. Och eh, jag har inte mycket att tillägga. Som jag inte redan har sagt i Australienavsnittet. avsnittet Nej. Men den, den andas Blade Runner, Robocop, lite 2001 fortfarande. Och det är det som gör att den känns klart sevärd. Det är väldigt attraktiva referenser. Mm. Mm. Du bad mig titta på den här i vårt Australienavsnitt. avsnitt Jag försökte få detta till stånd ihop med min fru. Mm. Jag tänkte att jag kunde locka henne som har bott i Australien med en film från Australien. Mm. Men hon läste den här informationstexten på Plex. Suckade och öppnade Netflix-appen. Ja, ja. Mm. Då har du försökt. Ja. Jag är säker på att jag kommer att gilla den. Och jag instämmer helhjärtat i utnämningen Årets Science Fiction-film. Mm. Jag tror det. Är. Det som jag skulle kunna sträcka mig till att kalla Årets eh, Science Fiction-roman då. Men som jag hellre kallar för Årets Jungian. Mm. Det är romanen Bortglömd. Av författaren Niklas Linderoth. Och det är väl Niklas Linderoth då som är årets Jungian eventuellt. Mm. Mm. Det är den här, han är psykolog va? Eller någonting. Är han det? Det kanske han är. Det, det skulle inte vara oväntat. Va, Men, vad har du fått i, det ifrån? Vi har pratat om hans föregående bok Undertryck. Men det kanske det är boken som handlar om Snarare så tror jag. Jag har fått att han jobbar med marknadsföring. Ja det stämmer ja, det. när du säger det. är någon av psykologi. Men det här är alltså en uppföljare av Undertryck? Det är en väldigt renlärig uppföljare. Mm. Det handlar om samma person, Adam Berg. Och eh, första 50 sidan är någon sorts... Eh, ja, från olika synvinklar så sammanfattas den första romanen. Så fastän det var några år som man läste den så ska man ha, kunna ha en sportslig chans in i den här mm. del 2 så det blir väldigt eh, läsarservicemässigt och påminner lite grann om, om upplägget till exempel de gamla Fredagen talet filmerna. Mm. Ja det är trevligt. Ja men det är, det är väldigt trevligt. Mm. Alltså det, det är ovanligt ändå med den typen av ja, men läsarservice. Mm. Jag vet inte när jag har senast har sett det. Nej. det. Det tyder på eh, någon sorts eh, tålamod med ens eh, mottagare. Mm. Återigen så har vi då den här utsatta Adam Berry som för några år sedan körde ihjäl sin son Simon när han körde rattfull. Skilde sig från sin eh, fru Anna och sen började experimentera med någon sorts jätte, jätte experimentell sömnpsykologi för att kunna reda ut de här problemen och våndorna i sitt undermedvetna. Detta är ju den eh, felande länken mellan eh, A Night on Elm Street och eh, Henning Mankels wallander mm, Okej, okay. mm. snyggt. Ja. Eh, Högt tempo, bra cliffhanger-dynamik. Alltså varje kapitel avslutas med en liten ökning. Mm. Så här, in på nästa kapitel. Mm, mm. Härligt. Kuriosa är att den här är redigerad av eh, hon som äger Vertigo förlag. Mm. En kunnig person. Ja, det, det antar jag. <laughs> jag tycker bara att det, att det är kul att litteratur och Sverige Alltså, den här lilla skärven av litteratur i Sverige, sci-fi den är väldigt liten. Ja och han har väl släppt den här i, i någon slags egen regi eller vad det var. Ja precis, alltså, vi skulle kunna utnämna den till årets Indie-roman också. Mm. Han släppte sin första på Hoj förlag. Men jag eh, vet inte om de droppade honom eller fall han har bestämt sig för att köra solo själv. Men eh, det kommer nog gå bra. Jag, alltså, om man ska köpa en roman från 2018, den kommer man köpa den här. Så stöder man kreativa och lovande eh, författare. Mm. Och inte några Bonnierkoncerner eller liknande. Just det. Mm. Årets Jungian, Niklas Lindroth. Som du var inne på i början av avsnittet så har jag en liten spaning på året. Upplys oss. Mm. Och det är det här spåret med sekter i skräckfiktionen. Mm. Framförallt film. Väldigt många filmer som handlar om sekter. Mm. Jag hade en liten idé om att det beror på att vi lever i en tid av åsiktskanaler. Eh, som vi får till oss genom sociala medier och så vidare. Som alltså går ut på att du kan skapa en fundamentalt annan världsbild än någon annan. Mm. Förstår du vad jag menar? Verkligen. Ja, mm. Och det gör, att föreställa mig, att det finns en rädsla för de här fundamentalt andra. Mm. Det kan jag ju känna själv, alltså människor som Förnekar klimathotet kanske eller förintelsen i extremen. Mm. Hur pratar man med en sån och förhåller man sig till sådana människor? Mm. Grejen är att man, man gör inte det. Nej. Och det leder till att de sitter och bubblar i sin ensamhet han sitter i mörkret. Mm. Och sen gör de sig gällande oväntat. Mm. En inte så vacker dag. Likt en sekt ja. Ja och vi får väl lite grann höja tempot här. Mm, i vår årskranika. Men vi säger så här då att ganska snart så kommer vi göra ett avsnitt om sekter i skräckfektionen. Mm. Och då vill du ha dina bästa tips. Eh, du som lyssnar. Alltså vad finns det för bra skräckfilmer, skräckromaner som snurrar på det här med sekter? Det finns en hel del bara från mm. i år. Vi vill ha ännu mer tips. Mm. Mm. De här som man säger från 2018 kommer vi ta upp då. Mm, det kan du lita på. Netflix-höjdaren och årets exotifiering i The Ritual. Mm. Hur fin. Mm. Och det som exotifieras här är ju Sverige alltså. Ja, det är härligt. Mm. Ett utifrån perspektiv på kanske inte din och min svensk kultur, Men någon sorts hittepå-variant av samisk kultur. Mm. Nordlappländsk. Ja, jag vet inte vad de inbillar sig att de Nej, som svensk... exotifierar. Men, men det är jävligt härligt i alla fall. Ja, vi köper inte det kanske. men... Lite The Decent, lite The Wicker Man, lite The Blair Witch mm. och ett eh, nästan japanskinspirerat monster. Ja, inspelat av ja. Rumänien. Mm. Guld. Fortsätt. Årets mamma. Det är ju Tony Colettes Annie Graham i Årets film Hereditary av Årets regissör Ari Aster. Mm. Som nästa år kommer med skräckfilmen Midsommar. På tal om Exotifiering av Sverige. Mm. Och jag nästan ryser bara jag tänker på hur coolt det kan bli. Ja det kan bli hur bra som helst. Mm. Vad är ditt bemötande till folk som tycker att Hereditary är en skitfilm? Då blir jag vansinnig. Ja. Nej det blir jag inte. Jag vet att eh, till exempel Vår favorit Anders Svager inte riktigt gillar den. Mm, han gillar inte någonting. Jag inte. Nej men och jag tror att han, mycket av Han gillar bara varje timmen. Ja, där har han inga förväntningar. Men alltså han ser ju filmerna lite senare än många andra. Så har han sådana himla förväntningar. Mm. Så blir man besviken, så är det ju. Mm. Hereditary visste inte jag riktigt vad jag gick in med för förväntningar. Det var ju... Ja, Magnus men... Blomdahl hade sagt att det, det var en olustig stämning i salongen när filmen var slut. Det toppen. Jo, men det är, det... Jo, det, men det är det ju som sagt på A Serbian Movie också. Mm. Om man ska säga från Magnus Blomdahls... Ja, men den tid. handlar inte om, om senil, dementa, liksom magiker. Nej. Så sant, så sant. Vad jag vet. Nej, men du sa väl att du hade känsla av att det var en blandning mellan Ice Wide och The Conjuring. Mm. Min motsvarande sån är väl då en blandning av Rosemarys Baby och The Babadook. Mm. Du alltså... beskrev just världens bästa film. Ja, men Du beskrev just årets film. Mm. Ja, men det, här, det är så fruktansvärt bra. Vi får väl ta det i, i, i sektoravsnittet. Ja, Inga svenska problem. Eh, låt mig fresta dig med årets Home Invasion. Det här är en mycket bra roman av Paul Tremblay. Den heter The Cabin at the End of the World. Jag hade kunnat eh, utse den till årets PK också. Känn på det här. Mm. Eh, ett manligt gaypar och deras adopterade dotter. Mm. Ja, jag bara ja. nickar <laughs> med. De befinner sig i sin kåk på landet när det kommer någon typ av Ja, oh, sekterister där med oklar agenda mm. som knackar på och säger vi måste komma in och prata. Och, och tiden är knapp. Släpp in oss. Det som är lite jobbigt är bara att de har vapen i händerna. Mm. Och de vill inte säga vad det är de ska prata om innan de insätter mm. mm. Det här är en roman med mycket hög puls. Mm. Jävligt bra alltså. Ja, kul. Samy King säger så här, Trembleys personal best, it's that good. När jag läste Don Winslow's The Force på krimroman i somras. Då stod det typ det här är en blandning av eh, Gudfaden och bla bla bla. It's that good. Inte bara finns Stephen King nu på alla bokomslag. Han säger också samma sak. Jag tänkte säga det. Kan ingen bara mig honom? Jo, men för jag tänker att snart själv ju de där citaten tänker jag nästan. Jag skulle säga att de redan gör det. Ja. Alltså, Stephen King han kan ju uppenbarligen inte att skriva själv längre. Nej. Utan då blir han liksom superimpad av liksom, allt han läser. <laughs> ja. Speciellt med hans eget förlag. Mm. Ja. The Cabinet End of the World, den är jättebra. Mm, vad kul. Läs den. Mm. Årets lågbudgetfilm. Ja. The Endless. Mm. Som höjer ribban ganska rejält med ett klassiskt Lovecraft-citat i början. Mm. Höjer eller sänker beroende på vad man är på för ja, men just... ingångshumör. Ja, det... Jag kan bli otålig med sånt. Ja. ja, och det är inte ett av hans roligaste citat heller utan det vanligaste. Det här om att mäns... den starkaste känslan är rädsla. Och... Suck. Ja. Mm. Tänder jag till. Ja. Nej, men eh, på något sätt så tänker jag ändå att okej, okay, de har man tagit Lovecraft i beaktande här när de har gjort den här filmen. För sen kanske det inte finns så jättemycket som har med Lovecraft att göra. Men den, det världsbygget ligger mm. lite i bakgrunden. Ja. Men, det kan jag ändå uppskatta. Och eh, den är gjord av Justin Benson och Aaron Moorhead. Som spelar huvudrollen, har skrivit och regisserat och de har gjort några filmer med karaktärer som dyker upp i den här filmen tidigare som kanske till och med ska vara ännu bättre. Mm. Men det kretsar kring någonting står inte riktigt rätt till med tiden. Mm. Och det kan jag tycka är ja, lite häftigt. Mm. Lite filosofi där också eventuellt. Mm. En annan film förutom Hereditary som har eh, splittrat eh, människor här under året lite grann. Eh, det är ju Suspiria. Mm. Och vi vill eh, utnämna den till tre stycken olika hedersomnämningar. Detta är årets remake, mm. utan minsta tvekan. Årets retro och årets girl power. Mm. Det är nästan bara kvinnliga karaktärer. Mm. Och framförallt skådespelare. Ja. Och sen är det en fruktansvärt maskulin eh, regissör då. Mm. Som blickar ned på sina spelpjäser. Lite så känns det ju kanske också ja. Mm. Den här filmen är inte långt bakom Hereditary. Absolut inte. för mig det, det som skiljer dem åt, det som gör att den inte når hela vägen fram för mig är att jag har lite svårare att eh, förknippa mig med en eh, dansskola i Berlin. På, det är, är ju omöjligt att identifiera sig med. Mm, identifiera det är inte riktigt det det handlar om. Nej, men, förstår, men alltså Hereditary, det är, det är så lätt att liksom mm. förstå familjedynamiken och problemen mm. som kan uppstå där i Ja, men det är ju där. ett bra drama på riktigt. Ja, det blir man ju fångad på det sättet. Mm. Men eh, att... Ja, vi fick gå med några lyssnare på den här filmen. Just det. På bio. det var väldigt trevligt. Mm. Då satt ju faktiskt en av dem där som var ett stort fan av originalet. Ja. Han höll det som en av världens filmer. Mm. Och han satt väl kvar och kände sig lite salig under eftertexterna. Mm. Och kände att det var kul att de hade gjort något nytt och eget. Mm. Så här gör man en remake, skulle man kunna säga. Mm. Svinbra alltså. Verkligen. Och eh, årets svordom i kyrkan är väl eventuellt att jag tycker att den här kanske är bättre än originalet. Vad skönt att du sa det för då slapp jag säga det. Du håller med? Ja, jag gör nog fan det. Nu svär vi. Årets tv-spelspotential. Det är inte så Suspiria som har den Nej, potentialen. Det. Vad heter filmen? Apostel. Mm. Det är en Netflix-köpt film. Det handlar om en snubbe som ska åka ut på en ö där det bor en sekt för att rädda sin syster. Mm. Man skalar liksom av världen till en ö. Alltså i spelpotentialen tänker jag på mm. nu. Och sen en, ett tydligt mål och en problemställning. Så det, det känns alltså som i filmen som att det skulle kunna vara ett tv-spel. Mm. Mm, man ska göra härnäst? Jag går och pratar med den där. och mm. Man ska knyta kontakter och rita upp en karta. Och så, där. Mm. så för mig känns det som att det här är tv-spelspotential helt enkelt. Mm. Kan det vara människor som har vuxit upp med datorspel och, och kanske spelat flera timmar än på film? Det kan det mycket väl vara. Ja. Sen var det ganska bra ska jag säga också. Mm. Årets Based On A True Story. Det här är en film som varken du eller jag har sett. För att det ännu är omöjligt. Men man har inte kunnat undvika den här filmen under året. Det är alltså Jonas Åkerlunds Lords of Chaos. Berättelsen om den norska black metal-scenens blod, eld och död. Mm. Mm. Magnus som ser den i close-up. Okay. Och gav den en Han har varit på filmfestival i Spanien och, och sa att eh, det här var inte alls dumt. Och då är det Macaulay Kalkins bror som spelar en av karaktärerna. Okej. Okay. Tror jag. Ja. Oklart ifall det gör... Om det är det som gör den bra. Det behöver inte vara. Nej, naja, men den här ska man hålla och ögonen öppna för. Vad, vad kallar man en sån här rockfilm? Alltså man säger ju biopic om... Vadå, alltså kändisfilmer? Mm. Finns det någon sån här mu music pick? Jag känner att jag har ett begrepp på tungan som inte... Ja, är... nej, det dyker inte upp hos mig, tyvärr. Nej. Äh, men det är en, en sorts son. Mm. får man säga. Årets helgerån. På tal om kyrkbränning. Mm. Mm. The nun. Självklart. Årets sämsta bioupplevelse. By far. Ja. Och då syftar vi inte bara på filmen utan även tisslet och tasslet. Mm. Och skriket och gapet. Det var ju är... olidligt. Ja. Det var väl båda vid olika tillfällen extremt nära på att lämna hela upplevelsen. Ja, jag kände inte att det fanns någon större mening än att sitta kvar egentligen. Nej. Det här är ju en, en fullständig skitfilm. Och den blev ju inte bättre av att det var en dålig upplevelse. Nej. Med den inramningen då. Jag gästade Tittar och de snackar i deras senaste avsnitt. De eller vi då pratar om A Nightmare on Elm Street. Mm. Som vi pratade om nyligen. Just det. Och då berörde vi kortfattat The Nun. Och då var Erik Nyström från i med också. Mm. Det här trepartssamtalet. Ja, och han sa att The Nun, ja men den är väl ungefär lika bra som de andra The Konjur filmerna mm. det, det tycker jag inte. Nej. Det, det, det är en konstig åsikt. Ja, det kan man tycka. Om Cloverfield Paradox körde den Filmserie-idén i botten så kanske The Nun körde Conjuring universat lite i botten. Ja. Vidare. Ja, för en liten fotnot. Absolut. Vi hade tänkt kalla det här för Årets The Conjuring. Men Årets The Conjuring det är ju hereditary Alltså en traditionell uppdatering av storfilmsskräckfilmen. Ja, det blir ju helt missriktat i alla fall till The Nun. Visst. Årets dokumentär. På tal om nunnor. The Keepers. Mm. Sett? Börjat se. Börjat se. Nästan för mörkt. Alltså? Ja, så, den typen av systematiska sexuella övergrepp mm. säger ju någonting om i vilken utsträckning det måste ha funnits för alltid och överallt. Ja eller i den amerikanska katolska kyrkan eller Ja men det, kan man nog hoppa upp och haja. Det är inte... Ja exakt, det finns ju någonting i den maktstrukturen inom den här kyrkan som Liksom inte gjord för människor för Nej. människor klarar inte av det, det verkar det som. Nej. Men den typen av så här mäktiga män finns det ju överallt. Ja. Ja, alltså, jag tyckte det var kolsvart cool alltså. Ja det här alltså är alltså en uh, Talking Heads retrodokumentär från Netflix. Om nunnor och skolflickor, perversioner och hemligheter i 60-talets Baltimore. Mm. What's not to like. Det ramas väl in av ett mod ja. På en uh, kvinnlig nunna som aldrig löstes. Ja. Och så har gamla elever till henne. Mm. Som ska rota i detta. Mm. Jävligt bra alltså. Ja. Grym. Ja, men det är precis... Årets dokumentär. Är självklart. Då har vi det. Nu kommer vi till en film som vi kanske inte riktigt vet vad vi ska utse till eller? Nej och vi kommer också till den sista här. En lång rad av sektberättelser. Just det, så även det... denna kommer vi återkomma till i vårt sekteravsnitt under 2019. Mm. Detta är årets autör. Men ordet oh, är känsligt för mig nu för att Ari Aster har skrivit Hereditary. Ja. Och då blir han en autör för mig. Ja. Men, Okej okay, men säg att Panos Cosmatos som vi pratade om. Mm. Han blir årets autör för att hans sätt att eh, göra film är mer originellt. Ja det kan vi väl säga. Och man kan utan vidare känna igen hans framförallt visuella stil. Mm. Från eh, tidigare då. Vi pratar ju om är självklart. Och den här Panos Cosmatos. Han har jag tidigare gjort Beyond the Black Rainbow. En favorit för dig. Mm. Detta är också årets comeback. Ja. I huvudrollen Nicolas Cage. Om man inte orkar se den här filmen i sin helhet. Mm. Så bara spola fram till en timme och sju minuter in. Mm. Och låt det bara snurra i en minut. Så har ni sett årets scen också kanske. Mm. Men vi har svårt att uh, uttolka där om du är allvarlig eller inte. Tycker du, varit... Tycker du att det är i närheten av årets scen på, på uppriktigt allvar? Om jag skulle bedöma det utifrån vilken scen jag gått tillbaka och tittat på flest gånger mm. så är det årets scen. För det finns ju scener, alltså, i, i filmer, där folk har vredesutbrott och skriker rakt ut. Mm. Som är bra på riktigt. Men har de y-front och vet inte om de är mest arga eller mest ledsna. Alltså det är någonting i hela det där. <laughs> Men jag har tänkt blödigt. på hans, hans usla, tvekande, stapplande gång mm. fram till ja, ja, det? Ja. Men det är ju fruktansvärt dåligt. Där skulle ju den här Cosmatos bara... Time out. Nej, men det inte, vad det... vad fan skulle det där föreställa? Men det här, vi ja, vill inte gå in på detaljer på den. Titta på det själva. Mm. Det är alltså Niklas Cage som han gör det igen bara. Jag, mm. jag, jag, jag gillar ju honom. Han har ju valsat runt i skitfilmer som Season of the Witch eller Wicker Man-remaken. Mm. Däremot så är jag lite tveksam till det här med comeback. Han gjorde ju en helt okej okay roll som ändå var ett så liten del av den stora berättelsen i Snowden-filmen. Just det. Som var mycket bra. Ja, mm. det är lite otydligt här vad Manu egentligen blir men det är en fruktansvärt bra oh. film tycker jag. Den har verkligen växt på mig också under året. Men du, vet du vad den utan tvekan är? Nej. Den har årets credits-scen. Mm. Alltså förtexterna ja. med King Crimsons uh, Starless. Mm. Det ser ju och framförallt låter det helt fantastiskt. Ja, men det, det, det är en av mina favoritlåtar någonsin. Ja, och, det, och den här filmen är helt och hållet präglad av massa referenser till, inte referenser till annat men Mycket symbolik och sådär finns mm. det ju. i Tigern som man har på tröjan som man sen stöter på. Det finns mm. nästan ett fantasy-bildspråk i mm. Magiker. och Nästan hellraiser-monster. Det jag gillar med Paros Cosmata så är att han tar droganvändare till nya höjder hela tiden. Jag vet du om han gör det privat eller? Nej, nej. Utan jag menar, att Beyond the Black Rainbow handlar ju också om vad man kan åstadkomma med en människa genom att ta droger. Okay. Mm. Och här är det ju också, de har ju skapat monster med hjälp av någon superhypad LSD. Sådär, mm. Som han bara får en droppe på tungan så blir han helt bäng medan mm. de här monsterna dricker. Burkvis. Mm. Och så får vi nämna musiken också av Johan Johansson. Han som gick faktiskt bort en ung kille från Island. har okay. Fruktansvärt bra musik. Och tyvärr inte finns blandat så länge. Det, det här är en guldrulle alltså. Ifall man någon gång i sitt liv har knarkat lite grann och sen vill dra oss till minnes hur det var och kändes och såg ut. Mm. Så kan vi se den här. Årets mm. mm. Flashback. I två av årets bästa skräckfilmer, alltså Suspiria och Hereditary, Där står ju kvinnor helt klart i fokus. Mm. Och eh, vi skulle kunna uppmärksamma lite fenomen här under året där kvinnor har stått i fokus. Som kan vara värda att eh, nämna här. När vi tittar tillbaka på skräckåret 2018. Mm. För det första, årets intresseförening. Vi säger eh, Bra jobbat till Vagina Dentata skräcksyster. Mm. Detta är ju för mig med ett Instagramkonto. Ja, för mig är det också lite grann en podd. Ja, just har du lyssnat på deras podd Skräckologerna? Jag började lyssna på första avsnittet. Ja. Så jag har inte lyssnat jättemycket. Mm. Men helt och hållet kvalitativt och intressant och drivet. Det här är alltså en intresseförening för kvinnor som skriver skräck. Mm. Och podden handlar om detsamma. På lite olika teman. Och det finns väl en välvillig tendens här att uppmärksamma just kvinnliga motörer, mm. alltså kvinnliga regissörer, kvinnliga författare. Ja. Eh, och de är ju då experter på att eh, lyfta fram eh, kanske förbisedda eh, kvinnliga aktörer inom skräckkulturen. Mm. Jag känner att vi är ganska dåliga på det. Mm. Det kan jag verkligen ta på mig. Jag vet att Vacancy, de brukar försöka vinlägga sig om att eh, de pratar alltid om filmer i par. Mm. Då har de alltid en film av en kvinna. Alltså antingen kvinnligt man, alltså ja, som är. eller regissör. Så har vi aldrig tänkt. Och, ja, det behöver man inte försvara. Men det här är en frisk fläkt. Inte ja, jag gillar liksom hela Sverige och eh, föreningstanken som ligger latent hela tiden. Och då dyker det upp sådana här saker. Det är fantastiskt bra att man kan samla så pass smala intressen som det kanske ändå är. Mm. Att man hittar sin tillhörighet i olika grupperingar. Mm. Och hjälps åt för det kan ju också vara en sån faktor här. Mm. Bra, årets Female Gothic. Det är Sharp Objects. Mm. Ska jag briefa dig på det begreppet igen? Först ja, vi har gothic. tagit upp det tidigare vet jag. Vi har, vi har, ja, vi ja, det. är en lite gammalmodig indelning av gotisk litteratur framförallt. Alltså Female Gothic. Gotik författare av kvinnor. Som ofta handlar om kvinnor mm. där det ofta finns en, ett manligt hot. Okay. Ja. Finns det någon sån där superklassiker du kan lyfta som exempel här? Ja, Mönsterexemplet är ju Anne Radcliffe's The Mystery of Udolpho. Okej. Okay. Ja, den mm. 1700-talsgrejen. Mm. Det här handlar ju då om en kvinna som återvänder till sin uppväxtby i den amerikanska södern. Det är baserat på en roman av Gillian Flynn mm. som också skrev Gun Girl. Den här kvinnan då ska undersöka ett antal försvinnanden och eh, i förekommande fall mord på unga flickor. Mm. Hon flyttar in i sin eh, gamla mammas viktorianska kråkslott. Mm. God, like. det, ja det får man säga. Mm. Det är även hennes eh, osnutna lillasyster som verkar mer eller mindre störd i huvudet här? Mm. Och så blir hon då insyltad i det här mordmysteriet. Och som så många gånger förr i den gotiska fiktionens värld så visar sig att lösningen på problemet och mysteriet, ja men det ligger ganska nära mm. huvudpersonen själv. Just det. det här är en fruktansvärt bra tv-serie som har talats om i termer av nya True Detective. Det var det, det har jag hört också. Ja, så bra är det inte. Nej. Det ska man inte inbilla sig. Men det är jäkligt potent. Och liksom eh, den här Panos Cosmatos och, och Mand och så vidare. Så finns det ett ganska knarkigt bildspråk här. Alltså huvudpersonen som spelas av Amy Adams. Hon super ju något alldeles fruktansvärt. Oh, och och knarkar det här. Mm. Och det speglar du av sig i bildspråket. Okay. Härligt. Mm. Titta inte på det här bakfull. Den här, det dök, upp den här dök upp i min um, lyssnarundersökning på Facebook också. Om tv-serier ja. man ska se. Ja, men det är jättebra. Framförallt Malin Garptoft tror jag som mm. pointade den här. Mm. Årets knorr. Gå till filmen Ghostland eller ibland Incident in a Ghostland. Mm. Den eh, börjar också med en bild på Lovecraft. Mm. På tal om Lovecraft. Ja, och här är det nästan ännu <hör> mer meningslöst än i det förra, ja, här, vi nämnde. Ja, precis, verkligen. Här handlar det mer om att skriva skräck och vara författare. Och mm. Den Lovecraft, så att säga. Mm. Inte så mycket hans världsbygge. Naja. Den här utsåg du eventuellt till årets Blomdalare också. Just det. Den är gjord av han som har gjort Martyrs. Pascal Ja. Yeah. Eller någonting. Det här filmen, och att det årets knorr är att jag tycker att det är så modigt att göra en film som i 40 minuter är kass. Jag är så nära att stänga av. Mm. Och sen så inser man att man har blivit lurad. Mm. Och då, mm. Det var därför det var så glättigt och tillrättalagt och helt orimligt uselt. Mm. Men det var Därför. Mm. Och så knorrar man till det. Så kan jo. vi använda. Man vill inte säga någonting överhuvudtaget om vad det är som knorras till. Nej. Men, men det, det, det ja, men blir effektfullt. Magnus Blomdahl är alltså årets Blomdahlaren vi syftar på. Mm. Han gillar våld. Mm. Och här är då en mamma och hennes svår döttrar som är i fokus. Och förövarna är ju då män. Mm. Lite grann på samma tema då. Eh, årets Rape and Revenge. Mm. Revenge. En fransk producerad modern take på det här temat. Mm. Eh. Är det en så att det är en fransk film? Nej det, är Rape and Revenge. Nej, det ligger nog ganska nära till hans. Jag tänker tillbaks på 70-talet så var det ändå West Craven och de här som... Mm. De gamla. Men visst. Det Men jag menar den kulturen i Europa som, som inte har glömt. Hur härligt det här var en inte i Nej, absolut. Nej. Visst. Men här, oh, det känns mer som att den här feministisk, Rape and Revenge. På ett sätt som jag, ofta är en svaghet i filmer är att man inte presenterar karaktärer och du lyckas inte lära känna dem och så vidare. Mm. Här får man inte göra det heller. Men här känns det som att det finns en poäng med det. Mm. För att det sker naturligtvis ett övergrepp som ska hämnas. Mm. Det säger sig självt. Men att det övergreppet förstå för sig självt. Det är alltid problematiskt med övergrepp. Alltså du behöver inte vältra dig i den öppna kvinnokroppen och du ska liksom inte ha behöva älta skuld och alltså, vad som ligger bakom detta och ja. varför eller vilka de är. Det presenteras inte vad ens vad de gör där nästan och vilka de är och så vidare. Mm -hmm. Och det blir ganska så snyggt mm. berättartekniskt sådär. Mm. Och så ser det jättebra ut och är ganska bra. Mm. Låter franskt. Det är franskt. Ja. Årets satsradning det står Sofia Albertsson för i romanen Stockholmspesten utgiven på Swedish Zombie. Mm. Mm. Då får du i egenskap av litteraturvetare här nu berätta tror jag vad en satsradning är för någonting. En satsradning det är ju varje svensklärares värsta madröm. och Jag är utbildad under fem år för att eh, search and destroy mm. dessa missbildningar av eh, det skrivna språket. Mm. Det är tillspetsat. Det här är också ett litterärt grepp som man kan använda för att eh, skapa en eh, nonchalant ton och en känsla av fart och fläkt i prosan. Vad är det för någonting? Det är när man låter två stycken huvudsatser som kan bilda meningar på egen hand mm. stå tillsammans som en lång mening bara avdelar med kommatecken. Mm. De flesta av oss har, eh, alltså, vare sig vi har varit medvetna om det eller inte, blivit drillade under skolgången att undvika de här. Mm. Mm. Kanske har Svea Albertsson inte hörsammat det här med flit eller så har hon bara aldrig snappat upp hur det fungerar. Nej. Jag stör mig jättemycket på det här samtidigt som en av mina favoritförfattare, Michelle använde använder jättemycket. Och, och då störde det mig inte. Nej. Men är det så, för då tänker jag, större på det för att du vet att så här ska det minsann inte vara? Mm. Eller så, finns regeln för att det stör flowet när man läser? Om du förstår Nej, men regeln, stör, eller, regeln finns nog för att det, det bidrar med ett bristande sammanhang i meningarna. Mm. Alltså det finns inga sambandsord som eh, markerar hur olika bitar av information relaterar till varandra. Nej. För har du ett kommatecken så är det i regel en bisats som kommer sen som hör samman med meningen. Ja, det är det ju i regel, precis. För jag har ju läst den här boken också nu då, ja. och eh, du berättade detta för mig tidigare. Mm. Och då ser jag de här överallt. Mm. Men då tänker jag så här, man skulle kunna sätta punkt bara. Ja. Som Fager gör. Ja, så jag har du också ganska högt tempo och mer korrekt då? Ja, jag skulle säga att det är ingenting vunnet på den här stilen i den här romanen. Och jag uppfattar inte att det finns någonting hos berättarrösten eller huvudpersonen som, som gynnas av den här stilen eller där den här stilen går i samklang med vare sig berättare eller huvudpersonen. Det, det känns lite grann som bristande regering i mm, okay. mm. Men du gillar den ändå? Ja, absolut. Ja. Jag ska säga, det måste man ge boken också, att den ger en härlig känsla av begynnande undergång mm. i Stockholms miljö. Mm. Den här känslan av att saker och ting inte står rätt till, men hur länge man ändå kan acceptera att det inte står rätt till. Det börjar komma strömavbrott. Och internet läggs ner och kollektivtrafiken funkar inte. Och det börjar lukta äckligt. Det börjar lukta äckligt. Vattnet blir surt och sådär Och det, den skildringen tycker jag är fängslande. Mm. Och det växer fram någonting som de kallar för vitrötter i tunnelbanesystemet. Och jag kan verkligen föreställa mig att man är sådär ganska förlåtande för omständigheterna. Ganska långt in i någonting som sen visar sig vara någon form av undergång. Mm. Skulle de börja bomba Nordstan så skulle jag ändå känna ganska länge antagligen att ja, men de bombar ju aldrig Majerna. Tror jag att man funkar som människa. Nej, inte. Så... Vilket skulle förklara varför folk fortfarande är kvar i Aleppo. Och typ... ja. men det är väl rimligt ändå. Ja precis, de är mm. inte här just nu. De är ju 200 meter ditåt. Mm. Ja. Nej, men årets satsning får det bli. Ja. Eh, i... Årets Stockholmspest. Sofie Albertsons Stockholmspesten. Mm. Det var fint. Ja. Du, eh, årets experiment. Det är Ansen. Mm. Är den filmad med en iPhone? Ja, iPhone 7 på tio dagar budgeten på 1,5 miljoner. Vilket inte är litet. Men den är också gjord av en stor hållbar regissör i form av Steven Soderberg. Mm. Som har gjort Oceans Eleven och Traffic tidigare. Mm. Han eh, ja, ville väl experimentera lite grann. Mm. Och gjorde eh, den här filmen med en iPhone 7. Det skiter man ju ganska snabbt. Man ser mm. att det är någonting som inte är som det brukar i början av filmen. Men sen eh, köper man det som vad som helst. Mm. Vilket är kul och öppnar upp för eh, amatörskapare av film. Mm. Nu kan man faktiskt göra film. Mm. Ganska bra. Det handlar om en kvinna som känner sig stalkad av en, hennes ex. Och så hamnar hon på psykhus och sådär. Genom ett försäkringsbolag som det känns som att det finns en kritik gentemot nästan i filmen. Så där, att försäkringssystemet inte funkar i USA. Mm. Och till en början så tänker man att hon är nog kanske knäpp. Mm. Du vet den här opolitliga berättaren som vi haft tidigare. Mm. Men sen går det vidare från att det kanske är en ganska ambitiös stalker. Mm. Se värd. Mm. Vidare. Den sista titeln under det här blocket Kvinnor i fokus. Det vill vi kalla för årets goda gärning. Och det är Jon Ajvide Lindqvists återberättande av Susanne Adolfssons Bamse-serie Nina i knipa. Mm. Den här novellen gavs ut som en Bamse-tidning i någon sorts specialutgåva under hösten. Det kostar 20 kronor, säljs bara på Pressbyrån. Och det är någon typ av initiativ för att få unga människor att läsa mer. Mm. Det är ett lite konstigt initiativ även om tanken är mycket god. Och när jag läser den här novellen då, då slås jag av hur märkligt det är att man har anställt John Arvid Lindqvist och varför man har lyft hans eh, namn där i typsnittet från människohamn till omslaget och, och satt den i någon sorts gråskala här med röd bamslogga. Så alltså att man får det se ut som någon sorts skräckinnehåll. Mm. Det är inte på minsta vis frågan om här. Nej. Utan Nina i knipa, det handlar helt enkelt om att Kersus han har en fabrik som släpper ut miljögifter i en å och Nina Kanin som jobbar som journalist, hon beger sig dit för att kolla upp det här. Hon hamnar i knipa. Inga zombies eller något sånt det som Det finns skapas. ingenting sånt här. Nej. Och det finns ändå. Jag läste Bamse mycket när jag var liten. Mm. Mycket, mycket. Och det finns mycket. Eh, alltså kuslig potential i Bamse. Mm. Alltså de här skogarna. De här eh, stengrottorna. Eh, trollkarar, Träsk. Alltså det finns mycket mm. skräckmotiv där. Ja. Här finns det ingenting sånt. Konstigt. Så det är, eh, bra initiativ. God gärning. Inte så mycket skräck däremot. Nej, för Nej. Den, jag tänker vem den ska tilltala för jag tittar på omslaget här för du har med dig den. Ja. Och jag måste väl säga att jag ändå som förälder och skräckfantast då, mm. hajar till på detta naturligtvis. Ja. Och det känns som att det är nästan mig de ska lura till att köpa den där. Ja, jag tänker nästan att det finns en sån eh, dimension i detta. Mm, men vad, vad tänker du att den goda gärningen ligger i? Alltså att... Eh, för jag tänker... att, någon för, att någon som inte jobbar inom mm. den pedagogiska industrin ändå försöker få barn att, att läsa mm. lin, tänker, linjär text. Jag för det som vi pratar om här med det mörka omslaget, Jonna Linkvist, mm. Det är ju ingen sjuåring som lockas av det väl? Nej. För de vet inte, de skiter ju i han. Nej men det är väl en synergieffekt där att eh, 35-åriga föräldrar ja. ska lockas att köpa den här sina 5-åriga barn. Mm. Och, och där kanske det finns ett gyllene snitt där halvvägs mellan mm. de två ja. aktörerna i eh, den här eh, transaktionen. Mm. Jag vet inte. Det jag kan säga är att den här politiska tendensen i bamsberättelser, mm. den blir ju nästan ännu tydligare och ännu plattare i skriven form. Mm. Det, det här färgglada serietidningssnälla, mm. det, det mjukar ju ändå upp den här. Mm. De rika är onda, de fattiga är snälla. Mm. Ja, det, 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 det man, man kan ju göra det här skitbra och någonting som passar även vuxna, till exempel Lena Anderssons Dax som är samma grej. Eh, Fast lite mer raffinerat utfört om kalanka. Mm. Men här, nej jag Det här ser ut som en bluff lite grann för mig. Okej, okay. mm. vi lämnar det. Ja. Då har vi här nu en fruktansvärt luddig rubrik mm -hmm. på följande berättelser och upplevelser vi ska prata om. Detta kallar vi för blandad amerikana. En typ av berättelse som vi nästan oftast pratar om. Alltså nordamerikansk kultur. Ja, eller vad tänker det, du? Dig? Nej, jag vet inte vad Inbilla mig att vi har eh, sammanfattat här. Nu får vi se då. <laughs> Årets helhetsupplevelse har vi här till att börja med. Ja, och det är ju Halloweenplicyberg. Mm. Var du på Halloweenplicyberg? Gå nästa år. Fantastiskt. Eh, nästan gratis får man då någon sorts barndomsdröm uppfylld. Att vandra runt bland Galna clowner med blodiga kläder och zombies som hänger ut från bussar. Blir man törstig så kan man gå in på den spindelvävsinfesterade baren. Mm. Ta en eh, Brooklyn East India-pale. Det det de mm, mm. Stapelvara där. Eh, Halloweenplicerberg, underbart. Eh, mycket amerikanskt, eh, nöjesfältsgrejen. Nej, men, ja, eh, mm. men inte så att det blir eh, äckligt. Nej, mm. för jag vet mitt barn var ju där. Jag följde inte med den gången men hon får inte gå in på de här. Nej. Det finns någon åldersavgränsning va? Ja, den är nog 11 år uppåt. Ja, in i zombie-tramset. Mm. Mm. Härligt! Årets 80-talstripp. Mm. Som att inte det var över med den grejen. Mm. Gå till Summer of 84 som finns på Netflix. Som väl är så nordamerikansk så att det är kanadensiskt till och med. Mm. Det här måste ju du gillat. Jo, men det tyckte jag var helt okej. Ja, men det slog mig att det är lätt att kritisera den här 80-tals-hypen ju. Och så där ju att för att det kanske inte är så intressant och det är gjort nu. Och så där, mm. Men samtidigt så kan jag känna att jag gillar det. Mm. Och när de här går all in här och gör Summer of 84. Om BMX-snubbar som ska undersöka någon granne som de misstänker för mord. Mm. Trots att han är polis och sådär. Det är härligt. Det är ju också debilt att man måste ha med bmx och walkie -talkies. Ja. Hur jävla dålig fantasi har de här människorna egentligen? Finns det inga, kan man inte ha liksom sin Gameboy eller något? Eller att de åker, jag vet inte, skateboard? Alltså, det är så jävla dumt att eh, det är precis samma sak som i Stranger Things. Ja, jag, kan, jag kan hålla med om att man kan fråga sig vad, vad de tänker att de har gjort så att säga. Mm. Det kanske är klyschigt men det är samtidigt. Så det viktiga blir ju också hur karaktärerna är och vad som faktiskt händer. Mm. Och eh, Stranger Things har ju det här. Övernaturliga sådär. Här är det ganska mer jordnära Fönstret mot gården mm. Hitchcocksk mm. tema om man säger så. Mm. Som gör att det ändå funkar. Jag ser ju någon sorts eh, stegrad ålderslämplighet här. Först Bamse i sjuårsåldern. Mm. Sen Halloween på Liseberg när man har fyllt 11. Och sen Summer of 84 när man är 13. Mm. Mm. Exakt så. Ja. Nej, men Det tycker jag var en såhär, Netflix trevlig upplevelse. Mm. Vi går vidare till årets cowboy fantasy. Det är Josh Mailermans Unberry Carol. Mm. Mm. Och detta är en roman som har kallats för Weird West. Och är det möjligtvis en genre vi vill se mer av? Jag kan tänka mig det. Jag tänker att det är sådär att man sätter lite skräcktematik i vilda västern. Mm. Till exempel. Ja. Och det, det är sånt kan jag vara positiv till. Eh, och jag tänker att en författare som Corman McCarthy har säkert också varit inne och tassat på Weird West-territoriet. Mm. I mainstreamen så har vi sett eh, tv-serien Westworld, tv-spelet Red Dead Redemption mm. och så vidare. Eh, här har vi då eh, en kvinna som heter Carol. Eh, hon faller med jämna mellanrum in i någon typ av koma som hon kallar för Howl Town, mm. Yl-stan. Just det. Ja, då ligger hon i något sorts dödsrike och är död fast lever. Mm. När hon faller ner i ett av de här tillstånden, då bestämmer sig hennes man för att begrava henne levande för att få ut hennes eh, stora arv. Mm. Hennes gamla älskare James Maxi som är något sorts outlaw rittar, härlig kille. Mm. Bestämmer för att reda upp detta. Un Barry Carroll. Ja. Det är en ganska bra titel tycker jag. Skitbra titel. Det finns en karta i början av boken. När man ser den här trailern. Mm. Alltså det är en sån här odefinierad vilda västern miljö. Mm. Knappt USA. Okej. Okay, ja. Rätt så bra. Årets cowboy fantasy. Mm, det, det, det är får... inte helt olik bortglömda där av Inte helt olik. Okej. Okay. Nej, men vi med... och så. med. Mm. Mm. Årets uppföljare. Halloween, självklart. Jo. Det skulle jag också vilja säga är årets bästa bioupplevelse. Mm. Även om det var den bästa filmen kanske så tycker jag biupplevelsen var eh, nästan optimal. En sån här känsla av välmående och glädje under mm. hela filmen och när man gick därifrån. Mm. Här har de ju verkligen lyckats göra en... En värdig uppföljare. En värdig uppföljare. Och man gick väl därifrån med en känsla av lättnad nästan. Mm. Det här gick ju bra. Ja, faktiskt. Som inför ett eh, prov i skolan man trodde skulle var mycket svårare. Mm. Fan vad gött. Det här gick vägen. Och jag vet, jag kan inte sätta fingret på vad det är när man har gjort. Men det jag kände under filmens gång var att jag kopplade på slasher-glasögonen. På ett sätt som man inte har gjort på filmen sedan 89 nästan, tänker jag. Mm. Alltså de här, ja men hon, hon kan dö. Det är så här, man räknar ut vem som ska dö och varför och så där. Mm. På det, det här lite roliga slasher-sättet. Mm. Mm. Och att man inte ger sig på någon utveckling av Michael Myers. Jag bara väntade på att nu säger han någonting, idioten. Mm. Och det skulle förstöra allt. Mm. Spoiler där och det gör det inte. Mm. Grattis världen. Och om man vill veta på vilket sätt man moderniserat det. Så tycker jag att man nästan kan lyssna på musiken som finns på Spotify. Mm. För den är också moderniserad på ungefär samma sätt. Man har behållit någon slags essens av vad det var som gjorde originalet bra. Mm. Det finns där. Men lite såhär, smakfullt upphottat. Det finns någon sorts Stranger Things-krispighet mm. på musikens finish. Det kan man säga. Ja. Men sen är det en annan scen som är rent filmiskt härlig. Eh, om du minns den här stilla kameran som filmar in i en lägenhet. och så ser man Genom ett fönstret genom lägenheten till ett fönster vid sidan. Ja. Där går det går om man pratar och så ser man Michael Myers gå förbi till höger. Mm. Sen kommer kvinnan i lägenheten fram till fönstret och då är han inne i lägenheten. och sådär. Mm. Väldigt eh, trevlig rent filmiskt. Mm. Den Bra analoga långsamma lösningar. Ja, Och det här är väl en sån här film som vi inne pratade om i förra avsnittet. Just det här med att det är fans som gör filmer. Mm. Vad har du för belägg för det? Egentligen inga, men jag tänker att de är lite yngre. Danny McBride är ju en rolig komisk skådespelare. Mm. Som har skrivit tillsammans med David Gordon Green som har gjort dramafilmer tidigare. Mm. Jag tänker bara att de är lite yngre. Mm. Men jag tänker att man kan dra slutsatsen att de är fans. För att det ser ut som det gör. Att de har förstått vad som är bra. Ja, kanske. Men å andra sidan finns det ju ingenting. Alltså det ena är ju inte det andra. Vi hade aldrig kunnat göra en bra nej, film bara för att det är fans. Nej, nej, nej. Det är liksom inte det det handlar om, väl? Nej, nej, absolut inte. Nej, det måste ju ha en kunnighet och sådär, en finess. Men att jag menar, det är film, filmarbetare så att säga. Mm. Jag tror att du har en lite romantiserad bild av hur remakes görs. Mm. Och jag har en mer cynisk bild av mm. hur de görs. Det kan hända att sanningen ligger någonstans däremellan. Säkert. Mm. Nej, men en sån där sak som jag tycker var så härlig när man tittar på filmen. är att man vet att Michael Myers kommer fly från fängelset. Mm. Och då satt jag också sådär, jag sitter och försöker förutse vad som ska hända ibland. Mm. Och bara, ja, men då ska han ställa till med scen på någon transport och så ska det, ska det liksom vara en del av filmen. Mm. Men det, De vet att vi vet att det ska hända så då behöver man inte visa det. Mm. Så då bara händer det klart. Och jag tycker det är fruktansvärt skönt. Mm. Att de, de vet lite vad vi förväntar oss. Mm. Ja det har de nog helt klart för sig. Ja. Mm. Jag tror att vi går vidare från årets uppföljare mm. till årets världsbygge. Mm. Och vi nämnde tidigare att Stephen King här gjorde bort sig under eget namn med The Outsider. Mm. Den var ingen vidare. Tv-serien Castle Rock som till stor del bygger på hans lilla universum. Mm. Är väl bättre, men inte mycket bättre. Nej, alltså jag, den börjar ju... Har du sett hela? Ja. Ja, ah, okej. Okay. Jag orkar inte det. Nej, men det förstår jag verkligen. Ja. Och, eh... Det börjar ju bra och fängslande och man tänker att det ska byggas upp en tydlig värld. Inte minst för att man har Stephen Kings böcker att förhålla sig till. Mm -hmm. Men det leder inte riktigt någon vart. Och det blir ingen för mig förståelig förklaring på vad det är överhuvudtaget är som hände mm. fick Det fanns ju lite Twin Peaks i småstaden och det mm. fanns lite True Detective i det här trångsynta mm. småstadsmentaliteten. Mm. Och sen att man ändå känner igen Shawshank, den här ja. fängelset från den gamla filmen. Men Sen tycker jag att de här Stephen King-referenserna, antingen går de förbi eller så finns de inte i någon större utsträckning. Nej. Det är ju liksom introtexterna, att det står om en hund och alltså att det utspelar sig i en värld där de här filmerna har utspelat sig. Ja, men det är ju förtexterna som jag ser som världsbygget. Mm. Där byggs det upp och sen så upplevde inte jag att själva tv-serien infriade de förväntningar jag fick då som Stephen King-fan. Mm. Men, men, men det må vara hänt. Jag, jag hade nog inte några speciellt höga förhoppningar ändå. Nej, men jag tycker det ser så pass bra ut. Bill Skarsgård gör det bra. Och jag eh, tänkte att det skulle leda fram till något väldigt fint. Mm. Men... Ska, ska vi ge honom utnämningen Årets utlandssvensk, Bill Skarsgård? Ja, men det tycker jag. Uh -huh. Det kan han få nu. Mm. Jag är lite besviken, men du skulle säga att det kommer en säsong till. Då tänkte jag att nu slutar den första säsongen så tänkte jag att nu ska vi få veta något eller vi ska åtminstone få en cliffhanger eller någonting som gör att vi liksom intresset hålls uppe eller att vi får någon förklaring men nej. Alltså, jag kan verkligen handen på hjärtat att säga att jag kanske inte bara inte fattar. Nej. Det är kanske är någon som har en förklaring på vad det är frågan om men för mig var det lite för otydligt och därmed lite ointressant. Just det, ifall du kan förklara det här du som lyssnar gå gärna in på vår Facebook-sida eller vårt Instagram-konto mm. eller mejla oss på en Red ut detta. Mm. Mm. Vi tröskar vidare bland helylle amerikanan. Årets blodbad, mm. säsong tre av Ash vs Evil Dead. Yes. Precis så här vill du ha en tv-serie. Ja, nu har vi pratat om The Terror och Castle Rock. Och jag känner att det är en typ av berättelser som jag hellre ser i filmformat för att det är en slags investering i karaktärer och en tankeverksamhet som krävs. Mm. Som jag kanske inte nödvändigtvis vill ha i form av en serie. Nej. Då gillar jag vs. civil dead. Fullt ös, blodbad, sa vi. Kräver inte någon vidare tankeverksamhet. Ganska korta avsnitt. Mm. Kräver det någon tankeverksamhet? Nej, du behöver inte ha någon om du inte vill. Nej. Det, den är ju ganska trogen originalfilmerna och sånt där. Yeah. Och det här är ju ganska kul exempel på eh, jag är så himla inne på att det är fans som gör, som har fattat vad som var bra med gamla mm. berättelser. Som kan göra dem igen. Här är det ju faktiskt originalgänget. Mm. Raymie Tappert och Campbell som har skapat den här serien. Mm. Och följt upp originalet. Årets Or reunion. Ja, det blir det också. Nu är det ju säsong tre som har hållit på ett tag. Men det här är superkul. Mm. Det här är bara, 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 bara att köra. Årets roman, det här var ju starka ord. Ja, avslutningsvis här. Alltså den här romanen som, som vi nämner nu. Den sopar ju då fullständigt banan med de andra som har nämnts här idag. Okay. Det, det ska var och en ha klart för sig. Vi talar om Alma Katsus The Hunger. Mm -hmm. Rappt översatt till svenska av, Så vi se vad de heter. Nona förlag med kontor i Västra Frölunda. Okej. Okay. Härligt. Detta är en mycket, mycket bra återberättelse av uh, The Donner Party mm. Storyn. Kort sagt en karavan av uh, blandade deltagare som tar sig från det Illinois någonstans till uh, Kaliforniska kusten. Någon får för sig uh, att man ska ta en genväg över Klippiga bergen mm. för att spara ett par timmar. Det, det går inte så bra. Uh, det här vet vi. Uh, den här berättelsen blir ändå mycket spännande för att man har klämt in en hel del sån här indianmytologi och alltså sorts urbefolkningsmystik. Finns det lite liten ton av Weird West där kanske? Definitivt. Ja, ja just alltså, det här går ju ihop med Anberry Carroll. Mm. Det är därför jag talar om något av en Weird West trend ja, som vi vill se mer av. Den här är ju då mindre weird. Det är, det, det är mindre fantasy. Mer, mer kusligheter, alltså en sorts exotiskt mörker. Mm. Och, och, man jobbar ganska mycket med antydningar om att allt inte står rätt till som mm. sig bör. Så alltså någon hittar ett brev där det står att ja, den här indianstammen som brukar hålla till där och där. Tydligen så har de övergett sina traditionella gudar och börjat tillbe om varg-gud ute i vildmarken. Och det talas om människo och så vidare. Mm. Då får man ju direkt Ståpäls här, som, som Fan. Det är exakt den typen av vagheter man går igång på. Ja, verkligen. Almakatsu, The Hunger. Fruktansvärt bra. Vill man ha lite lättare tolkning av den, inspirerad av den händelsen så kan man kolla på Cannibal The Musical. Ja. Det kan man också, eller så kan man titta på Ravenous, Alltså Alla de här Weird West berättelserna de, de tar vi väl här i vårt Weird West avsnitt under 2019. Snyggt. Jag tror att det ligger lite grann i tiden. Det tar vi. Mm. Vi var då lite nervösa över att det skulle bli kort om tid för alla de här 40 plus titlarna vi hade. Mm. Ännu fler utmärkelser än så. Men avslutningsvis, när vi ligger så bra till, så kan vi varva ner om lite klassiska spökerier. Mm. Det är ju fortfarande lite juletid kan man väl säga. Ja. De flesta har nog kvar graden och så vidare. Absolut. Vad tyckte du om eh, MR James värdesamlingar som du fick i julklapp av mig? Hemskt trevlig. Ja? Precis lagom korta noveller. Ja. En eller två sittningar så kan man suga i sig en eh, mysis. Så är det klart. Edgar Allan Poe sa ju att en novell ska läsas i en sittning. Mm. Mm. Och det känns som att Emma James förhåller sig till. Ja. Alltså de är runt 30 sidor. Det är väl flera saker som är runt 30 någonting här va? 30 minuters delar i Ghost Stories. Ja det var jag tänkt att årets Creep Show är du inne på. Ja. Det får man väl säga. Gå till Ghost Stories. Just det. det var det jag trodde att Emma James har det var därför du tog upp det. Nu är jag med igen. Det här är alltså brittisk skräck. I typ antologiformat. 30-minuters. Mm. Jag kan bara kort berätta idén i filmen. Jättebra tycker jag. Mm. Det handlar om en snubbe som såhär debunkar spökupplevelser mm. hos folk. Han är alltså skeptiker. Mm. Och Han har inspirerats i barndomen av en annan skeptiker som var på tv och sådär på 70-talet. Men eh, nu då i vuxen ålder så blir han kontaktad av den här gamla skeptiken. Koka hem till honom och eh, bli ombedd att titta på tre fall som han inte lyckades debunka och mer eller mindre blev knäpp av. Mm. Är inte det en väldigt bra idé? Jo, vem av dem spelar Martin Freeman? Han är en person i en av de här fallen. Ja, Han, in okay. mm -hmm. han, han är inte spökjägaren så att säga. Bra. Och den börjar i... Eh, Nej, du kan inte ta i så här sprickor, Men den börjar bra. Och mm. den, börjar, den börjar riktigt kusligt. Med någon ombyggnation i något gammalt sykhus eller sådär. Mm. Du nämnde Martin Freeman. Han mm. har lite för trånga näsgångar. Mm. Och måste blåsa ut ibland. Mm. Men det är, måste man, så måste man. Och när vi säger årets creepshow så är vi snälla. För det här kunde också blivit utsett till årets absolut sämsta twist. En film som bara kan sluta, man kan bara sluta släng på eftertexterna mm. så är det klart. Och så ska du twista till och förstöra hela upplevelsen. Mm. Det tycker jag är synd. Mm. Men där hamnar vi tyvärr. Årets klassiker då? Ja det är ju The Haunting of Hill House. Tv-serie på Netflix av, vad heter han? Mike Flanagan. Just det. Årets regissör för några år sedan. När ja. var på det humöret. Här har han ju då överträffat sig själv eventuellt. Den här tv-serien bygger på Shirley Jacksons roman från 1959. Mike Flanagan har tagit sig mycket stora friheter med manus. Mm. Och eh, skapat sin egen variant av den här klassiska spökhusberättelsen. För ett antal avsnitt då med eh, modernt tempo och ett modernt bollande med olika tidsplan. Mm. Själv blir jag ju eh, lite nervös av sättet på vilket den här tv-serien inte riktigt kan hålla tråden. Eller äh. så är det jag som inte kan hålla tråden. Vad, vad, vad säger du om den här typen av berättargrepp? Ja, det som jag gillar med det här greppet i den här filmen är att man Få se lite andra sidan av barn som utsätts för spökerier. Nu mm. får man se dem i vuxen ålder och att de har faktiskt Hur det har drabbat dem. och Att det faktiskt påverkar, det tycker jag är ganska så härligt. Sen gör det väl på sätt och vis att Den typen av Dubbelt Det blir liksom lite självändamål nästan i att ja, Nu blickar vi tillbaks till när vi var barn, och hände det och därför ja. är det så nu. Alltså jag ser inte den dramatiska kurvan riktigt, den är på väg och varför och sådär. Jag håller med. Och det kan väl vara ett problem. Men den är lite för förtjust i sin egen form. Ja, så kanske man kan mm. säga. Men sen tycker jag att det finns en liten six feet under vib som är lite behaglig. Ja. i Familjedynamiken, den döda föräldern som på ett eller annat sätt manifesterar sig i nutiden. Då och det här begravningsbyrån som finns mm. som en av systrarna har. Och en... en gruvlig scen, om vi kan nämna det, det är väl i avsnitt två eller tre någonting. Mm. När hon då ska eh, plocka ur och sy ihop sin egen syster. Mm. Fan vilken mörk scen det är. Mm. Verkligen. bra. Och det finns några sådana här fina i också tycker jag. Ja. Som är väldigt mysiga. Det är ju en, en habil skräckserie. Verkligen. Alltså det kanske inte är en framtida klassiker. Nej. Men det är ett ganska kreativt handlag här med, med en klassisk berättelse. Utan att man bara återberättar den som den är. Nej. Det, det finns ju en bra filmatisering av den här redan. Ja, det som känns som att är att texttrogen. Har, och han har väl lyft in huset bara egentligen, tänker jag. Alltså det finns ett hus ja, som är Ja, vissa mot. karaktärsnamn och eventuellt deras egenskaper. Ja, Mr Dudley och... Ja. Eh, och Luke är lite strulig och sådär. Ja, mm. Shirley heter en syster också som författaren ja. själv. Mina elever älskar den här. Vi, vi läser den här romanen nu vid höstas mm. i höstas eh, i engelskkursen med tvåorna. Och sen så tittar vi på första avsnittet där eh, på lektionstid. Och då var det väldigt många som redan sett den. Och, och mm. med, med nöje såg om den. Ja, mm. ja men det, jag tycker också det är inne på någonting där Mark Flanagan han är väldigt, väldigt kompetent. Mm. Han har inte riktigt maxat ur sin kompetens, han hoppas jag. Mm. Men han är ju dyr och Gerald's Game, mm. helt okej. Okay. Mm. Ouiji Origin mm. Följer upp en skitfilm, en helt okej film. Mm, verkligen eh, habil ja. ja. Och han ska göra en film som kanske släpps 2020 först med en Doktor Sömn. Som okay. alltså är en uppföljare på The Shining. Ja. Som Stephen King har skrivit. fick jag reda på igår. Okay. Såg jag den där boken. Ja. Så det handlar om den här pojken Danny när han är gammal. Eller vuxen. Mm. Mm. Så det ska bli lite spännande att han ändå är så pass duktig. Så tänk, ja, den kan ju bli bra då. Mm. Och det är faktiskt inte speciellt gott om renodlade skräck-tv-serier. Det, det finns ett fåtal som är värda att titta på i jämförelse med hur många relationsdramer och äh, deckare mm. och så vidare. Så så är det. det är kul bara därför. The Haunting of Hill House, årets klassiker. Mm. Årets Ghost Story for Christmas, vilken är det då? Marrowbone. Mm. Det är som den är sån där som har gått lite under raden tror jag för en del. Ja. Det här är ju en eh, spökhistoria i, ur den spanska skolan. Mm. Den är skriven... Vad lägger du i det? Uh, the Others, Orfanato. Mm. Alltså det, det, det går nästan tillbaks lite på de japanska spökerierna som har ett fog och som kanske, det finns en anledning till att spökar mm. hos huvudpersonerna. Någon stor skuld eller skam mm. eller något i perspektivet som är lite lurt. Yeah. Den är regisserad av Sergio Sanchez som även skrev manus till barnhemmet. Yes. Och det är en eh, spansk produktion? Nej? Jo jag tror att det är Den är inspelad ja. i Spanien. Okay. Utspelar sig i USA och amerikanskt i övrigt, sådär. Ja. Men Det handlar om fyra syskon som flyr sin modiska far. Mm. Tillsammans med sin mamma ut till mammas gamla barndomshus. Från England till USA om jag förstår det rätt. Mm, right. ja, och sen dör mamman. Och då är det så här att den äldsta sonen måste hålla syskonskaran gömda tills han fyller 21. Mm. För att annars ta myndigheterna och separera dem och sådär. Mm. Och att det blir årets Ghost för Christmas är ju för att den är liksom lite slow burner. Mm. Trevlig. Sen skulle jag vilja säga att den inverterar MR James. Mm. Så istället för att det är vuxna rationella människor som ska övertygas om att det finns spöken. Yeah. Så har vi barn här som köper spökmyten direkt. Och det kanske mm. snarare blir liksom, lite tvärtom. Mm. Är det verkligen spöken? Eller? Mm. Och istället för England så är det USA och så vidare. Alltså det är, Ja, en inverterad MR James. Mm. Men som så här i juletids... Eh... Motsatsen till England. Som vanligt ja. USA. <laughs> Tack för det. Så är det ju. Ja. Det är sedan gammalt. Ja, men det, här, alltså, det har väl framgått av de senaste fem minuternas samtal. Men Marabon har jag inte sett. Nej. Nej. Men jag blir väldigt sugen på att titta på den ikväll här nu. Medan det fortfarande är lite julstämning i luften. Mm. Men, förekommer snöfall och så vidare? Du tänker mer på tematiken? Ja, mer, det är ganska ja. somrigt och, och sådär. Jag nämnde det som exempel på filmen. Det är mer eller mindre blandning av The Others och The Orphanage. Mm. Alltså det, det finns mycket kopplingar däremellan. Mm. Det var nog eh, årets skräckupplevelser. Sånt som har släppts i år. Mm. Men sen så har vi några bonusar. Mm. Mm. Vi har årets lyssnartips. Mm. Och det är ett tips som vi inte fick i år. Men som vi följde upp först i år. Mm. Och, och blev knockad av. Ja, och Det handlar om den australiensiska mockumentärskräckisen Lake Mungo. Mm. Fantastiskt bra. Jättekul att få ett tips på en film som släpptes för några år sedan som man har missat helt och som är jättebra. Ja. Det gör att hoppet lever om att man faktiskt har missat en hel del riktigt bra grejer. Mm. Vem var det som tipsade om den här? Ja det vet jag tyvärr inte. Det vet du som lyssnar som gjorde det. Just Det Det var länge sedan alltså. var ja. liksom Vår första termin, kanske andra termin. Ja. Men på tal om filmer som har några år på nacken som man får tips om nu. Mm. Så har jag ju utsett eh, årets tips från dig till mig. Mm. I Creep 1 och 2. Mm. Du har tipsat mig om de filmerna tidigare i podden till och med. Ja. Det tog lite tid för mig att eh, få ända nu. Mm. Kanske var det så att de dök upp på Netflix först. Ja, det har hänt ganska nyligen. Ja, mm. men det var en sån här sommarupplevelse. Mm. Och jag har sett båda två gånger. Mm. Jag fullständigt älskar de filmerna. Mm. Ja, men kul. Jag håller med om att de är Det är två höjdarullar framförallt den första då självklart Och att vi sitter och pratar om Creep Det har vi faktiskt en lyssnare att tacka mm -hmm. Oda-Lill från Malmö. Okay. Ja. Just det. Mm. Ja Så vi tackar återigen för detta mycket bra tips. Nu vet jag inte vad vi mer ska hitta på här Det här var en kräftansträngning Verkligen och mm. vi var snabbare än vi trodde Ja Det är härligt vi, vi lovar då framöver ett rejält avsnitt om sekter i skräckfiktionen. Hör av dig till oss med dina bästa tips. Eh, vi har ju nämnt ett antal titlar idag. Mm. Men vi skulle kanske ha glädje av ännu fler. De mm. är bara från i år så det finns ju en del alltså. Mängder. Det här ligger i tiden. Eh, något annat som ligger i tiden det är det här med Weird West. Mm. Det kanske vi eh, är lite mindre väl bekanta med. cowboys grejen Kul, faktiskt. Ja, vi har ett samtal också under 2019. Ska jag inte, ut. vi inte ganska norrut i Nordamerika också? Hur med du? Kanada. Just det, det kommer vi göra under året. Vi har ju börjat hänga med en uh, lyssnare från Kanada som heter uh, Ian Lemke. Han är ju nästan känd i podden här. Ja, han han, han bor nu med i med Göteborg. Ja. Jag och Ian var på uh, loppisrunda häromdagen. Mm. Så hittade jag en uh, lättläst version av uh, Victor Rydbergs Singoalla. Mm. Som han uh, girigt Fick med sig. Ja, 20 <laughs> kronor så. Ja. ja, Han, eh, han kan ju svenska men eh, hans, eh, hans läsning går väldigt eh, trögt om det inte är ganska mm. enkelt. Men han ska vi försöka få med någon gång och prata om skräck från Kanada. Just det. Det känns så kul tycker jag. Och mm. han har ett, ett utkast till det manuset på vårt gemensamma Google-konto. Mm. Mm. Matigt dessutom. Finns det någonting från Kanada som ni vill tipsa om så hör av er till oss. Så, så. Tar vi det med Ian här vid tillfälle. Mm. Ni kan också höra av er ifall ni vägrar att vi kör en, en halvt engelskspråkig timme podd här. Men det finns risk i det avsnittet. Ja, mm. om tvingas sig tvinga att prata, igen och prata svenska. Eller om man switchar över till engelska när det känns bra. Ja, haltar det så är det nästan lättare att ta det på engelska för att det ska bli innehållsrikt. Men jag tror att vi ändå ska rama in det med svenska. Ja, det är, jag, jag är ja. snackar för att det är engelska i podden. Nej. I can't do that alltså. <laughs> Okay. Ja. Men vet ni vad mer? Om ni går in på bookbeat.se och registrerar er så kan ni ju på så vis konsumera böcker i ljudform. Då är det viktigt att man trycker in sig på rabattkodsfältet och skriver varje timme för då får man en månad gratis lyssning. Vi vet inte ifall de böcker vi har pratat om idag finns där nu. Det är väldigt mycket som talar för att Mats Tjernbergs slutet finns där åtminstone inom kort. Säkerligen. Mm. Vet du vad? Eh, när jag var med i han eh, Snackar så eh, gav Emil mig bannor för att vi hade sagt i vårt eh, Nightmare on Elm Street avsnitt att de inte hade litterär förlag mm. mm. Det har de inte. Men han har budat hem på Ebay sådana här idiotiska, du vet, när man har bearbetat en, en populär film mm. och gjort roman av den. De har han läst. Mm. Tyckte de var jättebra. Han är ett fan. Ja, man, där får man reda på vad, vad Nancys pappa tycker om att vara polis och så vidare. Oh, yeah. Det är ganska irrelevant. Vad kallas jag det? Var vad då? En du, litterär... jag vet inte vad det kallas, men det är ju vedvärdigt. Ja. Alltså, den här bamsiga grejen är nästan åt det hållet. Ja. Alltså, göra litteratur av någonting som inte är i det medel från början. Nej. Då tappar man någonting på vägen som är viktigt eventuellt. Det känns verkligen så. Ja, ja. Men ska vi inte göra så att vi skolar in det här nya året? Men vi gör det. Det här är ju tyvärr... Utmärkt trevligt. Vi upp igen i Det är glasen. Lite bubbel. Ja. Och så en liten skål. Skål för 2019. Yes. Nu kör vi. Mot framtiden. Och med den klunken så återstår det bara för oss att önska dig som lyssnar en god natt och ett riktigt gott nytt år.